Ja, nej, det känns jättekul. Det var så jävla roligt att åka idag med publiken och allting. Och alla som man känner igen och ja, polarna är här och heja liksom. Så det är kul att få åka inför dem. Du, hur värderar du den här andra världscupsegern och hemmaplanen i Gällivare? Ja, jag värderar det högt. Alltså, det var ett jättebra lopp och det var helt perfekt idag på något sätt. Det kunde liksom inte vara bättre taktiskt på något sätt. Och ja, jag utnyttjade formen och försökte åka tekniskt och sådär. Så att det var helt perfekt. Bästa fristilsloppen någonsin, säger du. Ja, berätta. Ja, det är ett av de bättre i alla fall. Och rent tekniskt så är det nog ett av de bästa jag gjort, det tror jag. Absolut. Ja. Stort grattis. Ja, tackar. Du har vunnit en etapp i Tour de Ski i fjol, men aldrig varit på världscuppallen. Och nu gör du det fristil. Hur känns det? Ja, det känns riktigt härligt. Och framförallt för den här öppningen på säsongen. Det känns ju framförallt bra för självförtroendet. Och visa att träningen har varit väldigt bra under sommar och hösten. Så att, och det är långt kvar till man... Ja, vi har inte släppt på träning på något sätt än så länge. Så att det känns som att det finns mer att ta av under säsongen. Så att det känns väldigt inspirerande. Du, vi har hört att det viskas som att du har gått bra och sådär. Hur mycket trodde du själv på att du faktiskt skulle kunna ta upp på pallen i ett fristidslopp här i premiären? Kanske inte i premiären trodde jag på pallen. Men jag visste att jag hade kapacitet att kanske vara topp 10 och sådär. Så men det gäller ju att få till när det väl gäller också. Så att, och det lyckas jag med idag. Så att det var härligt. Till att ha den här på i slutet av säsongen. Hur värderar du dem? Ja, det är svårt att säga. Det är goda chanser. Det är lite avhängigt på hur det kommer gå klassiskt för mig. Det gäller ju att vara väldigt allround om du ska få den där. Du säger det, vi får se hur mycket till det finns att ta av. Hur mycket kan vi förvänta oss av det, är det inte? Det är svårt att säga, absolut. Visst, jag är i väldigt bra form nu. Så att, men jag tror att det finns mer att ta framåt i ett mästerskap. Jag hoppas det i alla fall. Han har gått framåt otroligt mycket i skate. Så att, det är verkligen skitkul. Kort till sist bara stafetten. Inför morgondagen, vad känner ni, vad tänker ni? Nej, nu kommer vi bara ut och köra. Det kommer vara som ren skidglädje det här på något sätt. Så det, få ta med sig den här segern och försöka göra det bästa av imorgon bara. Man är liksom sugen att ge sig ut i spåren igen och inför publiken som är här. Hur ska du fira? Det blir hemma och ta det lugnt och fira med grabbarna.